Då har vi en video till om äventyrsspelet Flux. Vi ska titta på hur man levlar och går från att vara en vanlig simpel äventyrare i hembyn till att bli en hjälte. Det är det man vill bli, så att man har chans att besegra den här onda trollkarlen, driva bort henne från världen. Ja, levla. Så här ser färdighetsvärden ut när man startar och riddare. Så här ser de ut när man är magiker. Och vi ska inte heller glömma att alla besvärjelser är sina egna färdigheter också. Hur blir man bättre på det då? På sina färdigheter? Jo, varje gång man använder en färdighet så slår man i sina tärningar. Då har man chans att levla. Om man lyckas slå en triss. Nu ska vi se. En triss alltså. Hepp. Då levlar man. Om trissen är högre än det man har i färdigheten just nu. Så om trollkarlen använder sig tankestöt och har 3 i färdighetsvärde, slår triss i 5, så levlar hon 1 steg och får sätta ett kryss där, chop chop, och blir bättre på att använda den besvärjelsen. Och det är det man vill bli. För så småningom då så kan man bli hjälte. Om man har en färdighet med värde 5 eller 2 färdigheter med värde 4, då blir man hjälte och då händer det lite extra saker. Bland annat, ja, till att börja med så får man skriva in ett hjältenamn här på sin äventyr. Så det är inte bara ett vanligt namn, utan man hittar på någonting häftigt efteråt som järnhand eller något sånt där blixtsvärd eller vad man kan ha för roligt. Det finns, jag vet inte, 70 förslag på det i regelhäftet för den som där fantasin tryter. Ja, triss så får man levla när man slår färdighetslag. Men man har en chans till att levla. Det är vid varje förflyttning när man slår sina 3 tärningar. Om man slår en triss då får man välja en färdighet att levla. Det måste vara under trissens värde. Så slår du 3 5 så får du välja en färdighet som ligger under 5 som du levlar på. Om du skulle slå triss 1 eller triss 2 och inte ha någon färdighet som är tillräckligt låg, då händer ingenting. Lite tråkigt, men så är det. Du får gå 3 steg i alla fall om man slår 3 lika med tärningarna, även om du oavsett om du levlar eller inte. Jag ska säga en sak till också när det gäller att levla. Det tar lång tid att levla om man bara använder färdigheter på det här viset eller gåslag. Så det man vill göra är att ta sig till Svärdsmästarens akademi, till Magiska universitetet eller till Soldatskolan för att träna på färdigheter. Om vi kollar på baksidan här på referensbladet så står det vad man kan göra på de olika ställena här, handlingar man kan utföra. Och här på de 3 ställen jag pekade på så kan man träna på det ena eller andra. På Soldatskolan kan man träna på tvåhandsvapen och på avståndsvapen. Då betalar man ett antal fluxkristaller, så 2 tärningar per flux för att försöka levla. Så när, säg, riddaren då har kommit fram till Soldatskolan och vill träna på att använda tvåhandsvapen, kanske hon betalar 4 fluxkristaller. Får då slå 8 tärningar, samlar den upp sina tärningar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, lånar av andra också, plockar upp så att man får upp tillräckligt mycket. Och så slår hon och försöker få triss för att levla. Ja, ja, kolla här, 1, 2, 3. Då får hon levla 1 steg i tvåhandsvapen. Man kan använda fluxkristaller som vanligt för att få slå med en tärning. Och det är också så att om man slår en triss med sina egna tärningar, det är de som räknas, då får man en ny fluxkristall som man kan använda direkt eller spara eller så där som man vill. Här tränar man på tvåhandsvapen, avståndsvapen. Här kan man träna på besvärjelser. Man kan också köpa besvärjelser, lära upp sig när. Svärdsmästarens akademi, där tränar man på enhandsvapen. Jag ska säga en sak till. Om man blir hjälte, alltså får nivå 5 eller 2 nivå 4 färdigheter, då kan man få hjälp från dvärgarna i dvärgavallet eller alverna i Gyllene trädens dal. När man kommer dit och är hjälte första gången man kommer dit, så tackar de en för att man kämpar mot den onda trollkarlen genom att ge en 3 stycken, eller man får dra 3 stycken magiska föremål. Och så väljer man ett av dem som man får gratis av dem som tack för hjälpen. Och de här magiska föremålen, de är ganska mäktiga, så de vill man ju ha förstås. Det ökar chansen att besegra den onda trollkarlen. Så, det är att levla och bli hjälte i äventyrsspelet Flux. Vi ska i sista videon titta på den onda trollkarlen. Vi ses där.